var det lite kaos och det är så här sen. Ja, men jag ska göra en slime-video nu. Och den kanske inte ser ut som en slime, men man, ni får se bara mer information. Så här ser ut den. Jag gjorde den. Men om man vill ha den så här stretchigare, använd body lotion. Jag har inte det just nu, men ja, det får bli så här. Så, det ni behöver till den här recepten, det är någonting blanda i, någonting blanda med. Ni behöver vatten. Det beror hur stor skål och hur mycket ni vill ha. Men jag valde så här för att visa er bara. Och så behöver ni vetemjöl. Och det beror också, man behöver inte ha heller för mycket. Och så kan man ha karamellfärg. Jag vet inte om ni ser, men karamellfärg, röd. Det använder jag, men jag kommer inte använda det nu. Och så kan man använda linsvätska. Jag har det. Det måste innehålla borax eller borsyre. Borsyre. Borax eller bor. Och den kan se ut så här då. Eller i de andra videor som ni har just sett. Så vi börjar. Och ni behöver ingenting annat än det här. Och det här är inte min recept. Jag har tittat på andras. Det är inte liksom så att jag har hittat på det här själv. Jag är inte bra på det. Många hittar på, några vet inte ens vad jag gör, si och så. Så. Lite så här. Och så ska vi blanda. Jag ska fixa så jag kan se. Så. Nu kommer ni inte se min hel. Så här. Då så blandar vi för tränarna. Men om den inte så här ändras och så, då är ni mer vetemjöl. Och jag kommer bara använda den här skeden på den här skeden. Så. Jag ska ta så. Och när ni vill, ni kommer att få se när den är klar. Vi behöver mer vetemjöl. Ta bort med händerna. Så. Ni behöver ganska mycket vetemjöl till det här i alla fall. För nu behöver jag väldigt mycket. Jag behöver använda. Ni ser. Och så, när ni vet att den är klar så ska den bli, då ser det ut. När ni känner själva att den är så här lite klar. Men den brukar samla sig till en klump. Om ni tycker att den fastnar på händerna, ni bara nej, den har inte blivit någon slam. Ta bara med mer vete. Mjöl. Så nu kommer det bara skapis och så. Men ja, så här ser det ut den. Hejdå!